pappa, välkomna till kökets middag. Nu ska jag laga någonting som jag verkligen älskar. Plockmat. Alltså plockmat, det är det godaste som finns. Och just den här plockmaten jag ska laga idag, den passar perfekt till din påskbuffé. Jag kommer göra ett ramslökssmör med färska rädisor som man dippar det här smöret i. Och ramslök, det är en vild ört som även finns att köpa i matbutik. Den har lite vitlöksaktig smak. Väldigt god. Sen har vi en vegansk gubbröra där jag ersatt sillen med kokt tärnad potatis. Och sen har vi en sparristart som är liksom sparris som jag kommer lägga ut på en härlig smördeg. Och det är precis det jag ska börja med. Smördegen. Jag ska nagga den, pensla med ägg och förgrädda. När smördegen är förgräddad så kommer jag ta ut den, bre på ett tunt lager med crème fraîche, lägga på hel sparris, riva över parmesanost och toppa med pumpakärnor. Och sen ska den in i ugnen igen tills sparrisen är klar. Bara några minuter på ganska hög värme. Och sen när den kommer ut så kommer jag toppa med lite mer parmesan och även gräslök. Och citron. Citronzest. Ramslöken, den är så himla god. Den är väldigt så här, lite gräsig, men också en väldigt mild och fin vitlökssmak. Jag kommer förstärka den med att tillsätta lite mer vitlök. Sen är även spenat i, och det är för att få en härlig grön färg. Sen bara ner med smöret, på med salt, mixa, och du har världens godaste ramslökssmör. Alltså, så härlig färg. Riktigt vårigt. Alltid smaka. Mild vitlökssmak, men ändå lite gräsig liksom, av ramslöken. Otroligt gott. Den kommer att gå upp på fatet och jag kommer servera med krispiga rädisor. Sparristarten är alldeles strax klar. Jag kommer ta ut den och då kommer jag riva på färsk parmesan så att den smälter ner lite. Och sen så ska jag bara blanda ihop den här veganska gubbröran. Sen är det klart. Rödlök, dill, jag har vegansk majonnäs, lite dijonsenap och även avokado för extra krämighet. Och det sista som jag tycker verkligen ger det här liksom, gubbröra smaken, det är tångkaviar. Det är alltså helt enkelt kaviar som är gjord på tång. Finns i vilken matbutik som helst och är väldigt, väldigt god. Och så upp med den veganska gubbröran i en sån här traditionell fin glasburk. För då passar den perfekt på påskbordet. Som allt här gör. Sparristart och det här ramslökssmöret med rädisor. Alltså, så gott. Receptet, det finns på köket.se. Glad påsk allihopa. Hej då!